Ja, då lämnar jag ett kallt, regnigt och blåsigt Borgholm. Ett kallt och blåsigt och regnigt Öland. Fantastiskt att det sprack upp som det gjorde igår. Det var ju dåligt väder dagarna innan och är det nu idag. Men igår när vi tävlade, det var riktigt sommarvärmt. Så pass att jag brände mig lite i ansiktet. Nu ett par timmars bilresa på väg hem för att packa om inför nya äventyr nu i veckan. Passade på att käka lunch med en gammal god vän här som också är på ön och som också är på väg hem nu. Så jag käka lunch inne i Borgholm. Ett ödsligt Borgholm. Ja, det är annorlunda att vara här på icke-säsong än när man är här på turistsäsongen. Så är det ju. Förstår de som bor här att det är andra förutsättningar under turistsäsong och inte turistsäsong.